Det har sagts väldigt lite om djurlivet här i Armenien. Här har vi ett... Oj, nu hettar det till. Här har vi en hund. Här uppe har vi en hund till. Jag vet inte om ni kan se den där. Han var en rabieshund. Vi går runt om. Här har vi en felparkerad bil. Den har varit felparkerad sedan väldigt länge. Men ja, väldigt länge. Så här ser det ut ibland. Titt. Skräp. Skräp är något som förföljer oss här i Armenien. Det är skräp överallt. Precis överallt. Vi kan sitta här i rabatterna här. Här har inte vuxit här. Den här har blivit hitkastat utav armenier. Ja. Någon som är så fattig att vi kan bara gått och samla ihop.